kilot. Väldigt. Om jag får upp käften på. Nej. Kolla. Kommer bara på spår alltså. Det är proppfyllt med fina nu. Uff. Mega mörkt. Ska jag ta han? Vad är det då? Borre.
först idag i alla fall. Det tror jag. Det är alla dagar. Fisk, jag har säkert på nu.
fisken också ner i storlek. En sik! Kom! Visst är det här en sik?